Albin 78, även kallad Cirrus. 26 fot lång eller kort. Oj, fel bild blev det visst. Det här är ju våran båt. Lillefot, en 26 fots Albin. Vecka 32 2015 så var det dags att segla hem Lillefot igen till Västerås. Vi har haft båten där uppe sedan 2009 och då har den varit både på Gräsö och Öregrund på Grepe Marin. Ja, då var det äntligen dags att kasta loss. Eva i fören och Filip i akten. Jag tror inte räkna med det. Ja, efter att segla över Singelfjärden i väldigt dåligt väder så var det faktiskt väldigt skönt att närma sig Älmsta. Kvällen såg ut att bli helt fantastiskt med sol och vindstilla. Ja, och efter en natt i Älmsta så skulle vi ta oss mot Fejan. Och det gjorde vi via Väddö kanal. Gjorde du det? Ska du rygga den där eller? Just ja. Hur var det de gjorde med den här svängbron egentligen nu då? Hade de kamerabevakning eller satt de i kuren där uppe och bevaka? Nu när det i princip är stiltje så är det väldigt kul att se att tonåringarna kan faktiskt ropa sig själva på båten.